Alltså, tekniken lovar oss ju alltid en fantastisk framtid, eller hur? Man tänker på skinande rena städer, svävande bilar, ja, ett enklare liv helt enkelt. Men vad händer när den där tekniken är artificiell intelligens och den börjar fatta beslut om våra liv i våra gemensamma offentliga system? Ja, då måste man ju fråga sig, vilken framtid är det vi egentligen bygger? För att kunna svara på den frågan så måste vi först reda ut vad vi ens pratar om. Alltså, vad är AI? Och kanske ännu viktigare, vad är det inte? Okej, så enkelt sagt handlar AI om att bygga maskiner som härmar mänskliga förmågor. Vi stöter ju på det här hela tiden, varje dag. Tänk när du säger “Hej Siri” till din telefon eller när den känner igen ditt ansikte för att låsa upp sig. Men bakom den här ganska smarta ytan döljer sig en riktigt avgörande fråga. Förstår en AI på riktigt vad den håller på med? Det korta och kanske lite läskiga svaret är nej. En AI förstår absolut ingenting. För en maskin så är språk inte kopplat till en verklig upplevelse utan bara till kalla, hårda statistiska mönster. Låt mig visa vad jag menar. Här har vi den helt avgörande skillnaden. En AI kan vara otroligt duktig utan att ha den blekaste aning om verkligheten. Den har aldrig känt tyngden av en ring, den har aldrig sett ett finger, den vet bara att de här orden ring och finger ofta dyker upp tillsammans i texter. Den räknar sannolikhet, den upplever inte verklighet. Och den här skillnaden, den är helt central att vi har med oss när vi nu går vidare. Idag ses AI som en så kallad General Purpose Technology. Det är en sån där allomfattande teknologi som historiskt sett förändrar precis allt. Tänk ångmaskinen eller internet, en riktig game changer. Och utvecklingen, ja, den har ju gått i en rasande fart. Från de första ganska teoretiska testerna på 50-talet till en otrolig milstolpe 1997 när IBMs dator Deep Blue slog världsmästaren Garry Kasparov i schack. Och nu är vi här idag med generativ AI som kan skapa helt ny text och bild från scratch. Den här explosionsartade utvecklingen har såklart skapat en enorm global hype. Och där det finns hype, ja, där finns det pengar. Och kolla bara på siffrorna här. Det är ju helt galet. På bara 8 år så exploderade den globala investeringarna från runt 14 miljarder dollar till otroliga 360 miljarder dollar. Det här är inte bara en ny teknik, det är en ekonomisk flodvåg. Och den vågen, den är på väg att slå in över vår offentliga sektor. Men den här AI-vågen, den handlar inte bara om teknik. Många ser den faktiskt som nästa stora reformidé för den offentliga sektorn, lite på samma sätt som New Public Management eller NPM var på sin tid. Och det här är en superviktig poäng. AI presenteras ofta som ett neutralt verktyg. Men i praktiken fungerar det som en ideologi. Precis som NPM en gång lovade oss en effektivare sektor så lovar AI nu en smartare sektor. Men det här löftet kommer ju med helt nya risker. Vi pratar om partiska algoritmer och en ansvarsfördelning som riskerar att helt suddas ut. Och det officiella löftet, som är från OECD, målar upp en nästan utopisk bild. Tanken är att AI ska ta hand om allt det tråkiga pappersarbetet så att vi människor kan fokusera på det som verkligen är viktigt. Det låter ju fantastiskt. Så, det är löftet, men vad händer när den här vackra visionen möter den stökiga verkligheten på frontlinjen? Låt oss kika på ett konkret fall, ett experiment från Trelleborgs kommun i Sverige. Idén bakom det man kallade Trelleborgsmodellen var ganska enkel. Man skulle automatisera en vanlig rutinuppgift, beslutet om vem som ska få ekonomiskt bistånd eller försörjningsstöd. Och här ser vi visionen i sin allra renaste form. Tanken var att förvandla socialarbetaren från en administratör som är begravd i pappershögar till en proaktiv coach som faktiskt hjälper människor att komma vidare i livet. En vacker tanke, eller hur? Men verkligheten skulle visa sig vara något helt annat. För när en kommun, Kungsbacka, införde precis samma modell så hände något dramatiskt. 12 av 16 socialsekreterare sa helt enkelt upp sig i protest. Löftet om en smartare framtid krockade alltså frontalt med deras professionella verklighet. Och lyssna på det här ganska provocerande citatet från en av cheferna. Det avslöjar ju en otroligt djup värderingskonflikt. Det här handlade uppenbarligen inte bara om ett nytt datasystem. Det handlade om en helt ny syn på vad socialt arbete ens är och vad det ska vara.
Just det här fallet lyfter ett dilemma som är universellt. Vad är det vi vinner och vad är det vi riskerar att förlora när vi byter ut en människas omdöme mot en algoritm? Här ser vi kärnan i dilemmat. Vi byter inte bara ut en process, vi byter en typ av risk mot en helt annan. Absolut, mänskliga beslut kan vara partiska och baserade på magkänsla. Men en AI kan systematiskt upprepa orättvisa mönster från gammal data i en skala vi aldrig tidigare sett. Vi byter alltså risken för ett enskilt, dåligt mänskligt omdöme mot den matematiska konsekvensen hos en maskin som helt saknar empati och situationsanpassning. Och det här leder oss ju rakt in i den kritiska frågan om ansvar. För när ett system fattar ett felaktigt, kanske till och med skadligt beslut, vems fel är det då? Är det systemutvecklaren? Är det myndigheten som köpt in systemet? Plötsligt blir ansvaret väldigt luddigt. Allt det här tar oss till den sista, och kanske den allra viktigaste frågan. Vad är det egentliga målet med hela den här utvecklingen? Handlar det här verkligen om att ge oss medborgare bättre service? Eller handlar det kanske mer om att skapa en distans där ingen enskild person längre behöver ta ansvar för riktigt svåra beslut? Vad händer med ett samhälle när ren effektivitet värderas högre än professionellt och mänskligt omdöme? Så det är den stora frågan vi lämnas med. Bygger vi en genuint smartare stat? Eller bygger vi bara en stat som har blivit mycket bättre på att gömma sitt ansvar i en algoritmisk svart låda? För tekniken i sig är varken god eller ond. Det som avgör allt är vilka värderingar vi väljer att bygga in i den. Och det är ett val som vi alla måste vara med och göra, just precis nu.